Hej på er, kära vänner, och trevlig lördagskväll. Nu tänker jag klistra in en Sverigekarta här. Där, som visar hur långt hösten har kommit. Och detta är från 18 september. Alltså från igår, fredags. Ja. Ska ni få se hur långt hösten har kommit. Men vi har fortfarande sommar hos oss i södra Sverige. Ja, men ha en fortsatt trevlig lördagskväll. Hej då!